Ekvationssystem var ju egentligen två stycken linjer som skär varandra och vi ska ta reda på skärningspunkten. Fredrik Alsén på gymnasieskolan Knut Hahn i Ronneby håller en matematiklektion. Och just den här sker helt och hållet på distans. Jag tycker det funkar bra. Jag kör ju med ritfunktion på min skärm så att jag har ju möjlighet att kunna köra direkt i OneNote upp via Teams. Eleverna har möjlighet att spela in alla genomgångar som vi har. Fördelen nu har man ju märkt att som jag har den här funktionen på min dator att jag kan hålla genomgångarna oavsett om jag har eleverna på plats eller om jag inte har dem på plats. För då kan jag skärmdela min skärm ju. Samtidigt som jag har elever på plats så kör jag dem också hemifrån då när de har haft symptom. Precis som många andra kommuner fick Ronneby under förra våren snabbt ställa om för att kunna genomföra undervisning på distans. Kommunens IKT-team har stöttat både lärare och elever under hela processen. Det funkar bra. Alla säger ju det här att vi har tagit ett större steg än någon någonsin hade kunnat tänka sig. Så jag tänker vi IKT har ju fått en skjuts, ja, gratis skjuts. För att man så att säga ute på skolorna var tvingade att ta tag i det här. Och framgången beror inte minst på ett tätt samarbete mellan IKT-teamet och IT-avdelningen i Ronneby. IT-enheten kan inte komma och säga att så här ska vi jobba, det här är ramarna. Utan vi försöker sätta oss ner tillsammans, lyssna på IKT-utvecklarna. Hur arbetar skolan och hur kan vi göra detta det bästa? För att vi har ett gemensamt mål, både vi och IKT-utvecklarna, och det är ju att användarna ska få så bra miljö som möjligt. Och med det fokuset, då tror jag att man kan lösa allt tillsammans. Men det är inte bara nya situationer som pandemin som kräver en stor insats. Inför varje höst ska omkring 800 datorer förberedas. Förhoppningen är att det ska bli lite enklare framöver. Vi försöker hela tiden titta på alla processer och var kan vi spara in och spara tid och effektivisera. Och vi har ju tittat mycket på autopilot till exempel. Att då skulle vi kanske komma ifrån detta att ofta måste man komma med datorn till oss rent fysiskt för att vi ska kunna ta hand om det. Så att det är väl en grej som vi hoppas på framöver. Om du tittar framåt, vad ser du för nya tekniker som skulle kunna användas i skolan till nytta för pedagoger och elever? Oj, vilken spännande fråga. Jag tror ju mycket på gamification. Tror jag kommer att bli öka mycket mer. Jag tror att programmering som alltid har funnits och alltid kommer att finnas, men det kommer nog att skapa helt andra möjligheter med programmering, både på enklare och svårare sätt att jobba med framöver. AI, inte minst, tror jag skulle kunna vara en absolut något som kommer att bli väldigt användbart i skolans värld. Och sen händer det ju jättemycket hela tiden. Och ibland kan jag känna att det är något av det svåraste i vårt uppdrag, att faktiskt hinna och hänga med.